Hej allesammans och välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Idag ska vi öppna en Look Fantastic box. Och det här är inte vilken Look Fantastic box som helst, utan det här är en limited edition box som jag har fått hemskickat till mig från Look Fantastic. Och om ni är med på kanalen så har jag öppnat mina Look Fantastic boxar i 2 eller 3 år vid det här laget, väldigt väldigt länge. Och jag har varit väldigt väldigt nöjd, men det känns lite som att ni inte är supertaggade på att fortsätta se dem. Så jag vill jättegärna att ni lämnar en kommentar om det är så att ni tycker att de här videorna är roliga att titta på, så att jag vet att ni fortfarande vill se dem. Oavsett så lämnar jag lite länkar till den här. Det finns en reklamlänk under om ni är sugna på att beställa Look Fantastic box. Och det här är en limited edition box som sagt, så den kostar lite annorlunda, ser lite annorlunda ut. Jag lämnar alla de informationen nere i beskrivningen tillsammans med en liten rabattkod. Och den rabattkoden tjänar inte jag någonting på, utan den är bara för er skull. Så jag tänker helt enkelt att vi kör igång. Den är ganska bred och den är väldigt väldigt tung. Så att någonting här i som är tungt måste det vara. Jag tyckte att den här boxen luktade väldigt mycket, så jag bad Fredrik bara att öppna, för jag vill inte ha några spoilers, och öppna här bara så att plasten, om ni undrar, kolla så att ingenting var sönder. Men det var det inte, i alla fall inte vad han kunde se. Utan jag tror bara, han sa det att det var någonting som doftade i den, han kunde köpa det. Så, we'll make it work. Så jag öppnar helt enkelt den här. Nu ska vi se det första, och jag antar att det är det här då som jag tror att Fredrik jag tror att det här luktar, det var det Fredrik menade. Det här är alltså från märket Neom Organics. Det här är deras Real Luxury Scented Candle i De-Stress. Jag har fått ett sånt här någon annan gång i en, jag har fått hem en gång en Neom. Åh! Oh, ett Neom Limited Edition box. Det är faktiskt en av de bästa boxarna som jag någonsin har fått. Det är Look Fantastic, men wow. Luktar helt fantastiskt. Det är verkligen lugnande. Den här får vi dra igång ikväll när vi ska lägga oss och titta på en film. Super, super gott ljus. Det här är alltså ett ljus med, jag skulle se, lavender, jasmin, Brazilian rosewood. Jag vet inte riktigt vad det är på svenska. Och det ska göra att man känner sig lugn och tar bort stress. Oj, nu är det på slänga iväg den. Skitkul. Alltså kanske inte vad man vill ha, kanske i en skönhetslåda, men jag uppskattar det verkligen. Jättefint, lyxigt ljus. I like it. Oh! Nästa produkt är från Medic 8, alltså Medic 8. Och det här är deras Hydro 8 B5 Liquid Rehydration Serum. Det här kan inte ha varit ett billigt serum. Oh! Det är en fullsize, helt sjukt. Det är alltså deras Multi-Weight Hyaluronic Acid Serum. Jag älskar Hyaluronic Acid. Jag tycker det är en skitbra ingrediens om man vet hur man använder den. Och jag har inte testat någonting, tror jag, från Medicate before. Och det här är ett 30 ml full size. Det här måste ha kostat en arm och ett lägg. Det ser skitbra ut, jag är jättetaggad. Har ni testat någonting från det här märket? Jag vet att det är många av mina influencerkompisar som håller på med alltså hudvårdsrelaterade sidor, liksom testa mycket hudvård, som pratar om det här märket. Men det är väldigt väldigt dyrt, men gud vad roligt att få den i en sån här lyxig liten box. Så 30 ml hyaluronic acid ifrån Medicate. I'm excited. Sen här ligger en liten sheet mask. Det här är från märket Magic Stripes, tror jag. Jag antar att det är märket. Deras Magnetic Youth Mask. Påskyndar cellförnyelsen. Bra. Se till att vi inte får nya mikrorynkor. Slows down skin aging. De vill inte att vi ska bli gamla, alltså. Shit. Okej, okay, det är alltså en sheetmask i alla fall. Jag trodde att det var något annat eftersom den tydligen skulle, alltså jag tänker magnetic juice mask. Inte kan det vara en riktig magnet. Men det står i alla fall att man ska tvätta ansiktet, sätta på sheetmasken 20-30 minuter senare, så ska man bara ta bort den och klappa försiktigt in överbliven essens i huden. I'm excited, undrar vad ingredienserna är. Wasser, det är i alla fall supertyskt. Det här är ju en tysk limited edition box, så det är inte så konstigt, men ingredients. Glycerol. Jag vet inte om det var så mycket. Ja, vi får se. Den där ska jag definitivt testa. Kanske redan ikväll på grund av astrött och äntligen ledig imorgon. Ooh, vi har två saker ifrån märket Molton Brown London. Och det har vi fått från förut ganska många gånger. Ofta i limited edition också, jättelyxiga duschtvålar. Det här är i alla fall
vetiver, jag vet inte riktigt vad det är, men det är i alla fall det och grapefruit, och det är då shower gel. Sedan har vi en samma i body lotion. Let us sniff it. Den här kommer Fredrik tycka om bättre, tror jag. Inte så fräsch, grapefruit brukar oftast vara ganska fräsch, men den är ganska tung, ganska maskulin tycker jag. Jag undrar vad det är för någonting, vetiver. Ja, det är oklart. Jag har aldrig hört det innan, tror jag. Det är nog bara jag som är trög. Och så är det body lotion då. Mm, den luktade godare. Mycket godare. Alltså jag tror att många skulle uppskatta den. Det är inte så att den är, alltså det här med maskulint och feminint behöver inte spela någon roll, men i mitt, den är väldigt kryddig liksom. Det är det som jag tycker är den maskulina delen. Väldigt kryddig, men jag tror att Fredrik skulle tycka om de här bättre. Så de får Fredrik, och tro mig, jag har tillräckligt med både body lotion och duschgeler. Så det gör mig ingenting. Men jag gillar verkligen Molton Browns. Jag har en i duschen nu som är rosa. Jag undrar vad den är för doft. Jag tror att det är hallon och någonting. Magi. Magi. Vi har, vad är det här? Det här är från märket Avant. Nu ska vi se här. Deras pH-balanserande och brightening rose mist. Så det här är alltså en face mist. Oh. Lyxig förpackning match. Det här är ju, det ser ut som en parfym. Ska vi se. Precis vad jag behövde efter en lång dag på min arbetsplats. Den luktar jättegott. Jag vet inte vad jag tycker om att den är en glaslaska. Just av den anledningen att den här kan inte jag slänga ner. Det är en 30 ml, så jag hade kunnat slänga ner den typ i handväskan och så. Men jag lägger inte ner en glaslaska i min handväska. Så, jag ska definitivt behålla den. Den kändes fantastiskt på huden. Super nice. Det är en sak kvar. Ooh. Det här är från Christopher Robin. Det här har vi pratat om förut, att en av mina absoluta favorit hårvårdsprodukter är deras, nu kommer jag inte ihåg vad den heter. Jag har pratat om den flera gånger på mina hårvårdsfavoriter. Men det är den här lilla skalp skrubben typ, masken liknande. Älskar den. Det här är Hydrating Melting Mask. Ultralätt textur som direkt smälter in i håret för att ge ett instantly visible result. Så man ska alltså se direkt. Det är flaxseed oil, aminosyror, fetasyror, bla bla bla. Som användningsområdet är att man ska ta en liten amount. Det här med svengelskan, hörni. En liten kula liksom. Gud, kan inte. Det får vara antingen engelska eller svenska, hörni. Jag kan inte blanda. I blött hår då, efter att man har tvättat håret. Och sen massera in det, skölja ordentligt och sedan avsluta med balsam. Så det är helt enkelt en hårmask som alla andra liksom. Men jag är jättetaggad på det här. Det är ett väldigt, väldigt dyrt märke, väldigt fint märke. Och den hårmasken, alltså den skrubbliknande grejen då, är helt magisk alltså. Hydra Boost Aloe Vera. I like it. Nu ska vi se. Det var allt för boxen, men alltså shit vilken bra box. Det här måste vara en av de bättre boxarna vi har fått på ganska lång tid. Svintaggad på masken. Kul att det är en stor storlek. Det tycker jag gör jättemycket med såna här grejer. När jag får ett test, du vet, jag hinner inte ens använda dem och testa dem innan de är slut. Och då har inte jag liksom, för jag har ändå ganska mycket hår liksom. Och sen kan jag aldrig bilda mig en åsikt. Så jättekul, speciellt under den här luktar. Jag ska omramda den här så jag tar bort plomberingen. Jag ska ställa den i duschen. Det luktar inte så mycket. Det luktar faktiskt lite aloe vera nu när jag... Eller som aloe vera produkter. Jag vet inte om aloe vera i sig luktar, men som aloe vera produkter brukar lukta. Den ska jag ställa rakt in i duschen. De här kommer säkert Fredrik bli jätteglad över. Molton Brown. Kan han få lite lyx? Svinkul med det här svindyra serumet. Jag undrar vad det här är värt alltså. Sprayen helt ok. Jag önskar att den hade varit... Den kändes jättebra, men jag önskar att den hade varit i en annan förpackning än det. Ljuset jättehärligt. Jag orkar inte bara upp det igen. Det är tungt. Och sheetmasken. Så överlag, det här är ändå 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 produkter. Och alla 7, det är liksom ingen som jag bara, I don't want that. Så jättekul box verkligen. Jag tycker det är roligt när Look Fantastic gör limited edition boxar. Och jag fortsätter gärna att öppna dem åt er om ni vill se dem. Så lämna jättegärna en kommentar om ni fortfarande vill att jag ska fortsätta öppna dem. Annars kanske vi kan börja ha någon öppning på min Instagram eller så, vad ni känner för. Okej?
Tack så mycket i alla fall för att ni tittar på det här. Glöm inte bort att kika på alla reklamlänkar och rabattkoder och så innan ni bestämmer, eller innan ni beställer någonting. Allt finns nere i min beskrivning. Tack så mycket för att ni tittade på det här helt enkelt. Ha en jättefin dag. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hej då!